Så där. Okej. Okay. Eh, vad menar vi med 3 upphöjt till 0? Jimmy svarar: Det är 0 3 treor, alltså blir det 0. Och så är det, svarar: trean har ingen exponent, därför blir det 3. Förklara varför båda har fel. Ja, alltså förklaringen till det här: det är det att 3 upphöjt till 0 måste vara. Ett. Och varför måste det här vara 1? Det är, måste vara 1 för att potenslagarna ska stämma. Ehm, och Hur menar jag med det här då? Jo, tänk nu talet 27. Och så dividerar jag det talet med 3. 27 delat med 3. Det är detsamma som 9. Och 27 det kan vi skriva som 3 upphöjt till 3. Delat med 3. Som är 3 upphöjt till 1. Och det här då kan vi använda potenslagarna för att skriva om. Som 3 minus 1. 3 minus 1. Som är 3 upphöjt till 2. Nu ska jag flytta mig lite grann så här. Som är lika med 9. Så. Sen så tar jag det här och minskar den här exponenten med 1. Så jag tänker mig 3 upphöjt till 2 delat med 3. Och 3 upphöjt till 2 delat med 3. Det är ju 3 upphöjt till 2. Det är detsamma som 9. Och delat med 3. Och 9 delat med 3. Det är ju ingenting annat än. Nu ska vi se. 9 delat med 3, det går 3 gånger. Och då ska vi se med de här potenslagarna. Då har vi en etta där. Så då blir det alltså 3 upphöjt till 2 minus 1. Alltså 3 upphöjt till 1, som är detsamma som 3. Och så sen så minskar jag den här exponenten med 1. Så då tar jag. 3 upphöjt till 1 delat med 3 upphöjt. Eller bara med 3 3 upphöjt till 1 är 3 så jag har ju alltså då 3 delat med 3. 3 delat med 3 det är detsamma som 1. Och då potenslagarna. Då får jag 3 upphöjt till 1 delat med 3 upphöjt till 1. För 3 var ju detsamma som 3 upphöjt till 1. Så får jag 3 upphöjt till 1 minus 1. Sådär. Och det här då, 3 upphöjt till 1 minus 1, det är ju 3 upphöjt till 0. Och eftersom det här ska vara samma som det här då, eftersom jag inte har ändrat någonting, så 3 upphöjt till 1 delat med 3 upphöjt till 1, det måste ju vara detsamma som 3 delat med 3 som är 1. Och det gör att 3 upphöjt till 0 måste vara 1, för annars så stämmer inte potenslagarna sådär. Det här var ett lite längre svar, men det här förklarar varför det måste vara så, 3 upphöjt till 0 måste vara 1 för att potenslagarna ska stämma för att någonting här i täljaren dividerat med sammantal i nämnaren det går ju en gång till exempel 64 genom 64 det är lika med 1 och 64 vad är det? Jo det är samma som 4 upphöjt till, nu ska vi se 4 upphöjt till 3 va vi kan dubbelkolla sådär delat med 4 upphöjt till 3 och det här är detsamma som 4 upphöjt till 3 minus 3 så är 4 upphöjt till 0 så måste det vara 1 så det är för att potenslagarna ska stämma och för att matematiken ska stämma så måste någonting upphöjt till 0 vara 1 så länge inte den här basen då är en nolla. För vi kan inte ha delat med noll här. Noll delat med noll går inte. Det är inte definierat. Så det är därför inte det funkar för nollan. Så, det har varit en lång utsvävning. Jag hoppas att ni har varit med på vad jag har sagt.